Hallå Elisa. Hej. Här sitter vi i Windy City. Ja, verkligen. Also known as Malmö. Ja. Men du har varit här ett bra tag nu, eller hur? Verkligen, det här är ju min andra hemstad kan man säga nu. Just det. Du har tagit tjänstledigt från musikalen. Precis. Som går för fulla hus här. Ja. Var det ett villkor då att ditt deltagande här alltså skulle bli första deltävlingen i Malmö? Nej, det var SVT som la liksom den, så att vi fick ju bara be om ledigt lite snällt till teatern. Men det känns ju extra festligt att få vara här där jag har mycket publik och sådär. Just det. Ja, det har gått så bra så det har förlängts 2 gånger. Finns det absolut slutdatum för det här? Nej, inte. Nej, jag har inget absolut. I Malmö. Ja. Eller ja, nu kanske jag säger för mycket. Ja, nej, men vi spelar lite till här i Malmö. Ja. Ska det fortsätta någon annanstans då? Nej, men gud. Det får vi se. Ja, okej. Okay. Det är planer. Rollen som Bella, kan du berätta lite grann om dig? Ja, nej men Bella är ju en jätterolig karaktär att spela. För hon är väldigt rolig, Bella. Och hon är nyfiken och har väldigt koll på läget. Hon är liksom alert och hon har skinn på näsan och tar för sig. Hon driver ett hotell i den här lilla staden Målinge då, som den här musikalen utspelar sig i. Så att hon har koll på alla. Men du verkar behärska alla möjliga genrer, alltså pop, country, dansband och nu schlager. Vad känner du mest bekväm? Alltså egentligen är det nog schlager som är min absoluta hemmaarena. Det är det jag är uppvuxen med och har sjungit jättemycket i min uppväxt. Så att det känns som att cirkeln sluts på något vis i att få göra den här låten för mig. Så vad är det som lag grunden till din allsidighet? Nej, men det är nog att jag har musicerat väldigt mycket ända sedan jag var liten. Jag var ute och spelade med min morfar mycket som spelade dragspel och har sjungit mycket med min mamma och min syster och jag hade en sånggrupp och sen startade eget band och då körde vi lite så här rocklåtar. Så att det har varit bara, jag bara älskar musik liksom och sen började gymnasiet och då blev det lite klassisk sång och musikal och så det har ju fått puttra på och jag gillar ju det att kasta mig ut och prova nya saker. Gillar du att tävla? Är du en tävlingsmänniska? Jag har nog gillat det mer förut tror jag, men det är lite jobbigt med tävling nu känner jag, men jag älskar att tävla mot mig själv. Det är ju det jag går igång på, att förbättra mig och det här liksom tävlingsmomentet att vi ska ställas mot varandra och slås ut och så här, det är det minst roliga kanske så med den här tävlingen. Det roliga är ju att göra sitt allra bästa och jobba fram någonting som man är riktigt stolt över. För det har gått väldigt bra för dig när du har tävlat i olika sammanhang. Dansbandskamp och körslag och alltihop. Och Lilla Melodifestival. Ja, då vann vi inte. Men Let's Dance vann ju. Ja, inte minst. Ja, men precis. Ja. Nej, men precis. Och jag tror att det har gått bra för att jag har lätt att liksom gå in i saker 100% och verkligen ge mig hän och sen att jag haft en fin publik där ute också som har röstat på mig och så. Och årets sångerska har du blivit vald till 3 gånger också. Men nu till veckans tävling. Det är 3:e gången för dig i Melodifestivalen. Och tidigare så är det med låter av Pling och Bobby Ljunggren. Ja, nu är det ett annat skrivarteam bakom. Ja, men egentligen ett team som jag har jobbat mycket mer med, för att Gesson och Setson var ju med mina första dansbandshits och Setson har ju varit med ända sedan jag var 14 år, för då när vi hade skrivit en låt då, som vi skulle skicka in till Lilla Melodifestivalen, jag och min sånggrupp, så hjälpte han oss att spela in den låten. Så att då träffade vi är ju från samma, han är ju från Mariestad och jag är från Törboda, det ligger väldigt nära varandra. Och sen så hjälpte han oss när vi skulle skicka in till dansbandskampen. Och sen så blev det ju så att jag och han hade ett jättenära samarbete när vi skrev en massa låtar till Elisas, då mitt dansband. Och så spelade vi in 6 plattor ihop som han producerade och spelade in. Så att det känns som att det här är verkligen min hemmaplan musikaliskt med hans melodispråk och hans musik liksom. Så att det känns väldigt hjärtligt och genuint.
you go back a long way. Verkligen, verkligen. Han känns som en familjemedlem liksom. Ja. Mm. Men hur lång tid tar det från idé med text och musik till slutprodukten? Oj, alltså det är så himla olika. Och den här låten har ju, den har ju legat och grott ett tag liksom. Vi skickade in den redan förra året. Redan för 2 år sedan. Jag kommer inte riktigt ihåg. Så att, den har ju legat där och väntat lite på att få, få sin rätta plats. Mm. Så, är du Sveriges nya schlagerdiva? Ja, det kan jag väl vara om du vill. Vad har du för planer efter musikalen då i Malmö? Okej, okay, det vill du inte riktigt avslöja. Nej, precis. Fattade jag i början. Men, för det kanske fortsätter någon annanstans. Vi får se. Mm. Men om du skulle vinna här hela Melodifestivalen och tävla för Sverige här i Malmö igen. Ja. Hur skulle det kännas? Nej, men det, alltså, det hade känts lite magiskt faktiskt. Och extra högtidligt då. Om det skulle bli så. Jag tycker om Malmö väldigt, väldigt mycket. För att det är en stad som... det är högt i tak här. Liksom. Det finns så mycket olika kulturer. Och så mycket kultur. Så mycket musik och teater och konst. Och det känns... Jag blir väldigt inspirerad här. Så att jag tycker det är en fin plats för Eurovision att vara på också. Mm. Och att om man skulle få vara en del av det så hade det bara varit... Det är drömmigt liksom. Mm. Tror du att en dag långt i framtiden att Forever Yours dyker upp i en musikaluppsättning också? Absolut, det tänker vi. Vi önskar dig all lycka nu. Tack på snälla. Lördag.